Ja, välkommen hit, Christer Pettersson. Vad säger du om Mark Tobias slutsatser? Ja, ja tack, säger jag först. Och sedan säger jag Mark Tobias slutsatser att jag vet ju att de är felaktiga. Du, om vi tar och tittar på ett sånt här vapen som Sigge Cedergren säger att han gav till dig. Det är en sån här revolver, du känner igen den här typen. Ja, storleken ja. Ja. Du såg något eller några såna här vapen hemma hos Cedergren? Ett ja. Vid ett tillfälle. Ja. Höll du i det då? Ja. Tog du med dig ifrån Cedergrens lägenhet någon Nej. Gång? Nej. Det gjorde du aldrig? Nej, aldrig. Nej. Hur länge har du känt Cedergren? Ja, det har med privatlivet att göra. Det är väl ointressant, vi säger. Du menar då när det hände, eller? Nej, från början. Ja, den mån man överhuvudtaget känner någonting eller känner någonting. Jag vet inte, jag kan inte påstå att jag har känt sig som människa. Det har man inte gjort. Han hade en viss cool style. Jag hade aldrig någonting emot Sigge. Hur länge hade du handlat amfetamin av honom? Ja. Jag skulle inte kasta skugga över någon död, men jag hade lånat av honom ibland. Alltså hur länge jag har, så säger jag. Tiden går. 10-20 år. Det är rätt så lång tid. Ja, men jag lever ju. Minns du när han visade dig den här revolvern? Nej, inte exakt. Minns du om den låg i någon sån här väska som han säger? Nej. Att det fanns en sån här väska. Han tog fram den bar. Ja. Och hans tjej var med vid det tillfället. Vad tror du att han har fått den här... Fråga mig. Det vet inte jag. Så många affärer som han gjorde, det undandrar sig mitt bedömande. Det måste du förstå. Mm. Jag har aldrig varit särskilt nyfiken heller. Han är inte den enda som pekar ut dig. Det finns fler personer som pekar ut. Han har inte pekat ut mig. Pettersson. Har han gjort det? Nej, jag såg en bild från Aktuellt som polisen hade smygfilmat på Pettersson. Och den bilden, den var ju exakt kopia nästan utav mördaren som sprang iväg från Tunnelgatan upp. Jag kan bekräfta att jag har liksom pekat ut Pettersson vid den här vittneskonfrontationen. Han ringde upp och ville på att diskutera och så. Vi diskuterade ju då, det var ju då min man och allting där. Så, det var jag som gjorde det där då. Med Palme så, ja. Så skrattade han och så. Så det där tar jag liksom mer som ett skämt. Ja, vad han kom hem till mig när vi pratade om det här en gång så sa han ju det att Christer hade visat honom en pistol och sagt att det här är pistolen som dödade Olof Palme. Ja, det är några av dem som har mer eller mindre tydligt pekat ut dig, Christer. Dock inte inför rätta, nej. Nej. Bara sån sak. Men varför? Det är bara det att jag känner ingen av dem. Jag känner ingen av dem. Aldrig träffat någon av dem. Några av dem har ju varit vittnen dock. Men varför tror du att de jag har aldrig träffat. Jag kanske den där tjejen. Det kan vara så att jag träffar henne någon gång när jag är förbi. S.K.S.N. Så kallade stritan. Varför tror du att de pekar ut dig då? Jättefråga journalisten. Han borde ju ha haft ett förstahandsintryck. Utfrågaren. Fråga honom. Ja, men vad tror du själv? Jag tror att hon ville ha några spänn. Det tror jag väl. Mm. Men det är ju många. Hon vandrar på de gatorna. Det är klart att man vill ha en spänn. Mårten Palme till exempel. Mårten Palme, har inte men han har göra för pengar. Nej, han nu, men Mårten Palme har ju inte pekat ut mig heller. Nej, man kan ju tolka det han säger på olika sätt. Christer har gett oss ett band också. Ska du berätta först, vad är det vi ska höra på det här bandet? Ja, rent grammatikaliskt så är det ju en man, medelåldern, som talar med en människa i en annan stad. Han själv ringer från Stockholmstrakten.
eller om han har blivit uppringd, det framgår inte av bandet. Och samtalet i stora drag handlar om, och i största utsträckning det är att de talar om olika saker som rör hennes son, det vill säga hans styvson. Vi kan ta och lyssna på bandet, ska vi ställa några frågor sen. Jag sitter och talar om för mig, jag såg det själv, va? Att har sagt att Christer Pettersson kom hit dagen efter Palme mördades med en ros i handen och talade om att det var han som hade skjutit honom. Hur har han fått reda på det då? Ja, vi hade tagit bort namnet på den här killen då som påstod att du hade kommit dit. Känner du igen någonting av det? Av vadå? Av det som refereras på bandet. Nej, inte annat än att jag har hört på bandet ett antal gånger. Jag satt ju häktad när det här bandades. Hur har du fått bandet? Ja, om jag inte har fått av en ovän så har jag fått av en vän då. Och varför vill du visa, varför ger du bandet till oss? Har du glömt bort det? Vi sa ju att mina ansiktsreaktioner skulle filmas. Ska vi visa att du inte reagerar? Du ville själv visa att du inte reagerar på uppgifterna. Ja, på låg vänster, ja. Mm. Vad, de här uppgifterna, du måste ha funderat vidare på när polisen var inblandad, ja, i det här. Jag kom fram till tämligen omgående. Så hade jag gjort en riktig gissning. Och vad, vilken var din gissning? Den var att det var en pojke i dåvarande 14-årsåldern som hade blivit intagen för förhör angående ungdomsinbrottslighet eller något motsvarande. Det var min gissning och det var precis så. Och vad hade det för samband med hans uppgifter om dig? Ja, det har väl antagligen inte sambandet. Fem Palmepoliser flög ner, men att de gjorde väl också den bedömningen då att det hade inget med verkligheten att göra. Inte för att jag vet om de gjorde det för att vara bussen mot mig, men tihi. Nej, det kan vi väl utgå ifrån att det inte var. Men det är ytterligare ett vittne som har framträtt den senaste tiden. I 14-årsåldern, nej. Nej, men utöver den här historien så är det ytterligare ett vittne som har framträtt den senaste tiden. Vi ska titta på det här. Ja, jag kan inte 100% säga att det var Christer Pettersson som hörde Palme, men näst intill. Ja, det var alltså den så kallade, i pressen kallade, skeva mannen som framträdde och hade blivit säker på sin sak. Mm. Och plötsligt fick peka ut dig. Hur ser du på det? Ja, sen ska människan säkras. Nej, vad säger jag? Segra. Nej, vad sa jag för någonting? Jag gick bara i skolan till klockan 3. Ja, jag har aldrig träffat karljäveln. Nej, du har ju själv inte gjort så mycket för att tona ner din inblandning här. Vi ska titta på... Inblandning i vad? Att tona ner din inblandning i den här affären. Den här affären? Vi ska titta på vad Christer Pettersson sa när han hade friats i hovrätten. Det här kommer direkt från hjärtat. Att skulle jag ha mördat Palme så tror jag att jag skulle kunna ha hållit nästan lika stark mask. Men bara nästan. Det var bara för att det var barnjournalen. Ja. Mm. Det var bara för att det var barnjournalen som... jag lade till ordet nästan. Ja, du ville göra det lite, förmildra det lite grann. Nej, det vill jag inte, för att faktum är att jag hade kunnat hålla färgen lika bra. Men varför säger du en sån? Därför att det var barnjournalen, sa jag ju nyss. Hör du dåligt? Ja, nej då. Nej, då varför så. Säger du... Jag vet inte, jag hade väl suttit häktad i 302 nätter. Jag tänkte vara vänlig mot ett barn bara. Mm. Ja. Men varför säger du att du skulle kunna hålla masken? Jag vet inte, jag reagerar så på barn. Det är ett konstigt sätt att uttrycka sig, Christer. Är det? Ja, det är det. Det är, många alltså, det är en upplysning om mig själv ju. Ja. Det är väl bussigt? Ska man inte göra det på presskonferens? Jo, det ska man göra. Vi ställer frågan en gång till. Christer, var det du som mördade Palme? Nej. Nej, ett nej är ett nej. Sista frågan till dig.
Ibland undrar jag om inte du gillar den här uppmärksamheten som hela den här affären har inneburit. Att du gillar att folk svävar i tvivelsmål. Gör du det? Nej, men på direkt fråga så vill jag säga att jag gillar inte alls det. Men från början så kom jag in på fel spår. Till exempel när Orback besökte mig och intervjuade mig i Österåkershäktet i juli 93. Jag satt häktad 10 månader även den gången. Så... Du vet ju vad jag sa till dig också vid ett tillfälle. Hur många människor har du tagit livet av, frågade mig 1990 någonting, prick. Ja, det talar jag inte om, så jag helst vill att folk ska tro att jag har tagit livet av så många som möjligt. Men... min jordiska far, han sa det, att du mognar sen, sa han. Gör jag det, sa jag, på det enkla rätt framåt sätt. Men det var så att det var på det sättet. Gör jag det, sa jag, ja, det gör jag, sa han. Och det var väl som en psykologisk reaktion. Jag var en period inne på att jag tyckte att folk kan lika gärna tro att jag mördar Palme. Men jag vill säga att jag har tänkt om på den punkten. Du har dödat en person, det vet vi. Ja. Men varför skulle du tidigare vilja att folk skulle tro att du har dödat flera? Vet inte. Det där är ju... Det får psykologerna svara på. Inte psykiatriker, men psykolog. Tror jag. Under press, det va? Vad händer med Mona Sahlin? Vad händer med de som får bara ett hotbrev? Åh, vad jobbigt det. Åh, vad svårt. Mm. Har du någon gång tänkt tanken själv? Att du skulle ha kunnat utfört mordet, men sen förträngt det eller inte känner till det idag? Nej, aldrig. Den tanken har aldrig förespeglat. Nej. Tack för att du kom hit. Tack själv, Robert. Ja, sitt kvar. Det var allt för ikväll från TV3s Palmeredaktion. Vi kommer att återkomma när det finns något intressant att berätta. God afton. Eldhav som utgick på grund av